I den här uppgiften så vet jag följande då. Och jag ska bestämma x och y. Här så har jag en medelpunktsvinkel till den här randvinkeln. Och då är frågan, hur stor är den då? Den här medelpunktsvinkeln är dubbelt så stor som den. Så den här vinkeln är 100 grader. Sen har jag en likbent triangel här. Och i en likbent triangel så är basvinklarna lika stora. Så den här vinkeln här borta, den är också x. Så jag får då att 100 grader plus 2 stycken x är lika med 180 grader. Jag får alltså att 2 stycken x är lika med 80 grader. Alltså måste x vara lika med 40 grader. Så där kan jag skriva 40 grader. Och där kan jag skriva 40 grader då. Sådär. Okej. Då vet jag det så här långt. Sen, vad är det också jag vet? Jo, jag vet att den här vinkeln här då, den bildar en fyrhörning tillsammans med de här tre då, andra vinklarna. Så här har jag en fyrhörning. Och då vet jag också det att den här vinkeln här är 110 grader. Då kan jag ju räkna ut hur stor den här vinkeln är här. Den där måste ju vara 180 grader. Så den där plus den där är 180 grader. Alltså måste den här vinkeln vara 70 grader. Sådär. Och i en fyrhörning som är inskriven i en cirkel. Så då vet jag då att den här vinkeln tillsammans med den vinkeln blir 180 grader. Så jag vet det att y adderat med den här vinkeln 70 grader ska vara lika med 180 grader på det där sättet. Så då får jag det att y är lika med 180 grader minus 70 grader som är detsamma som 110 grader. Sådär. Så svar x är lika med 40 grader och y är lika med 110 grader.